Hej internet. Jag är jättetrött. Klockan är 10:30 kanske. Och jag försöker klippa ihop alla små klipp jag skapade under min dags eskapad. Nej, jag kan inte svenska. Jag kan inte meningen, jag är trött. Nej, tanken var att jag skulle typ sådär klippa ihop ett litet montage. Montage. Jag är trött, okej. Tanken var att jag skulle klippa ihop alla små klipp jag filmade under dagen. Och jag håller på fortfarande att redigera. Samtalet är 1-4 minuter. Gud, min arm. Samtalet är typ 1-4 minuters klipp. Som fortfarande inte riktigt vill. Så att... ja, jag tänkte jag får slänga upp någonting så länge. Så får jag typ slänga upp det där imorgon eller någonting. Men jag har varit ner i Växjö i alla fall. Och titta på Växjö Brynäs första kvartsfinalmatchen. Vi förlorade med 4-1. Spelade för dåligt helt enkelt. Sköt alldeles för lite. Hade typ 37 skott mot oss. Och typ hade 14 skott på mål och sånt där. Hade flera PPs men gjorde inte ett mål på dem liksom, så att... Precis. Så att vi får se. Ja, förhoppningsvis åker jag upp till. Åh, min arm. Åh, gud. Jag har ont i armen. Förhoppningsvis åker jag upp till Gävle på lördag och titta på Brynäs Växjö. Fjärde matchen. Förhoppningsvis inte den sista, för att då har vi förlorat med 4-0 i kvartsfinalen. Så att det är ju surt. Oj. Men det får räcka så full. Gud. Jag får inte lägga det. Länge. Det här känns inte bra. En längre klipp imorgon eller någonting. Hejdå, ska jag gå och lägga mig.